Så, nu är jag här nere och fixat allt. Det här är Let's Play 3. Så, vi får gå ner dit igen och ta värmen sen. Vänta, vad fan gjorde jag? Så, jag bara väntar på Iron. Så, nu kan jag se en Iron Pick. Annars kan jag inte ta den. Så. Men får det fortsätta. Men vad fan! Nej, det här går inte så bra. Vi får göra så här. Minecraft är jävligt failat spel. Det är på grund av lagget och jag vet inte vad det är. Därför att jag har så mycket spel på datorn. Det tror jag det kan vara. Jag var tvungen att ta pris för det. Där nere är det jävligt farligt att gå om det ska vara så där skeleton som står och skjuter på skjutarna. Och det enda som ligger kvar är kol. Pinnar. Man måste ta det. Jag har värsta otursdagen idag, som ni ser. Men jag ska kämpa med framtiden, men sen... Bara jag har en Iron Pick så måste jag försöka klara mig. Det här. Jag behöver ju tröja. Vi får göra så här. Just. Nej, jag får tröja så här. Jag måste komma upp bara. Så. Det där får duga. Så.
Let's Play 4, alltså del 4. Så kan jag inte vara i den här grottan. Då fortsätter jag med hus. Bygga hus eller något sånt där. Det här går inte så lyckat. Det är det. Det här var rätt svårt. Så. Ja, men det var ju fina där. Jag tror den brann ut. Ja, jag måste hitta island. Vi får göra så här. Där nere, det går vatten också. Han ska det vara lite sött, eller lite rätt, jag vet inte, rätt kanske. Så, rätt säkert. Det är det. Jag ska försöka ta obsidian. Så. Nu är vi igång. Jag är FFN. Istället för att gå upp. Så. Oj. Nej, jag gör så här. Nu är det så. Den här ravinen var väldigt jobbig. Så. Där. Så. Där. Jag tar med den till bort i diamanten. Jag ska ta lite sånt här. Ifall jag måste bygga mig till diamanterna. Wow. Jag vill försöka ta bort något, men det där. Åh, lapis, please. Jag tar det. Nej. Det är lite. Ta det rent. Wow. Det där är där nu. Så man har fått också. Men. Ja. Vatten är jobbigt. Alltså väldigt jobbigt. Okej, då gjorde jag något väldigt konstigt. Så. Så, nu är jag framme. Det kommer vara lava här, tror jag. Nej. Åh, nu har vi egentligen diamonds. 4 stycken. Ja, jag får visst ta. Ja, det är slut nu så.